Välkommen till börsens fantastiska värld. Här där jag befinner mig, på Stortorget i Gamla stan, redan på 1600-talet använde man ju det här som en marknadsplats där varor kunde bytas och säljas. Men man behövde en byggnad, en central plats där börshandeln skulle ske. Och på mitten 1700-tal då beslöt sig borgarna och handelsmännen för att det här börshuset ska byggas. År 1778 då står det klart. Börshuset i Gamla stan i Stockholm. Så här inne samlades alltså bankirer, köpmän och borgare för att göra affärer med varandra. Det var en ganska primitiv handel från start. Man bytte varukontrakt, sjöförsäkringar. Och nu pratar vi alltså 1700-talet. Mot det senare 1800-talet, då ville man givetvis utveckla det här. Och 1863, där har vi den första fondbörsaktionen. Och det är det här som vi kallar för den officiella starten av Stockholms fondbörs. Under historiens gång har ju börsen utvecklats otroligt mycket. Under 1900-talet så gjorde telefonen intåg i landet och plötsligt kan man nu handla inte från en fysisk plats utan vem som i landet. Senare under 70-talet fick man monopol. Det här avförskaffades under 90-talet. Och även 1990 var starten då börsen blev elektronisk. Aktiebrev är numera en historia. Idag är ju globala börserna tätt sammankopplade i API:er och robotar handlar med nanosekunders mellanrum. Det här är otroligt spännande. Börsen och värdepappershandel har varit en central del i svensk ekonomi, men framförallt också i svenskars privata ekonomi. Och har skapat både framgångssager och kraftiga fall. Det är det som är så häftigt. Det är därför vi vill följa den här börsens fantastiska värld. Så se till och häng med i det här programmet på den här kanalen där vi bjuder in personer som har en berättelse. Vi kommer utbilda, vi kommer inspirera för att du ska göra bättre affärer och spara smartare. Jag säger prenumerera, häng med på den här resan så ska vi tillsammans utforska börsens framtida historia. Häng med!